Kan du flytta växten lite åt vänster? Ja just det, inför... Men nu är jag den andra det är mer filmen, sadistiska, det var ju sadistiskt lagda. Oh shit på fritt, och så klipper ni upp det sen utan... Nej, nej. Tycker jag. Ja. Okej. Okay. Yes. Ja, skulle du kunna ge en kort presentation av dig själv? Ska jag titta in i kameran? Jag har gjort det så många gånger nu så nu skulle jag nog inte reagera. Nej, men det är väl första nätterna som sover man lite dåligt, men sen så går det över liksom. Nej. Nej, faktiskt inte. Ja, det skulle jag väl kunna. Jag föddes på en fredag lagom till helgen. Svårt. Paljon mutta muuta ei ollut taskulampua. Ja, nej, inte bra. Ja, det är någonting man funderar på väldigt mycket själv. Vad gör du helst en varm sommardag? Börja knarka. Ska jag titta in i kameran? Nej, du kan kolla. Du. Ja, ska vi ta det från början? Whisky. Nej, det vill jag nog inte göra så här. Det blir ju politik av det. Ligga utan skydd. Oj, mycket slit hela dagarna. Plocka i koppar, plocka in diskmaskin och detta. Och serva lärarna hela tiden. Mm. Herregud. Vad är pojken? Säg det nu! Skulle du kunna beskriva rektorn med tre ord och bara tre ord? Alltså det är ju helt blankt. Fan, vad jobbiga frågor. Det hänger en fet klase. Blinkar rött där nu. Filmar du nu eller? Filmar du nu? Oj. 52. Skön kille med snygg frisyr. Gillar skägg. Ja. Vad tycker du att våra studenter helt ska undvika att göra i sommar? Gör något skoj, men inte för skoj. Eller ja, dumt skoj. Skitsamma. De ska undvika att testa droger. Ta det lugnt med alkoholen. Bada i någon sjö. Inte i havet? Nej. Whiskey sour. Jag vet inte fan. Ska vi ta allting från början? Skulle du kunna skrika argt? Åh ja. Vill du göra det? Nej. Hur fan ska ni klippa upp det sen? Hur fungerar den då? Du vet, jag inte får... Yes. Var det den sista, eller? Det var den sista, ja. Fan, ska vi... Fan, vi snäcker väl då? Gå hem? Ja, det gör vi. Eller ta en kaffe på det först. Kaffe såklart. Ja, det ska vi ha. Kaffe.